Ja, hej, jag heter Siri och vi ska alltså prata om hur det är att vara student idag. Vad säger Rebecka om den här saken? Det känns väl upp och ner skulle jag vilja säga. Upp och ner tycker Rebecka. Var du till... Åh, här kommer Arturo, tror jag. Är det Arturo vi har att göra med? Hej. Hallå, hejsan! Hur är läget? Jo, men det är bra, det är bra. Och här sitter vi med matlådorna. Ni anar inte hur många studentekonomier som har räddats med hjälp av matlådan. Hörrni, boendet är en tuff utmaning för studenter, har alltid varit, kanske speciellt nu. Hur har ni löst frågan? Jag bor tillsammans med en kompis och delar på hyran. Jag är inneboende, det bor flera andra i den lägenheten och vi delar på kök och badrum och dusch och sånt. Jag var smart och skaffade en pojkvän, så vi delar på hyra. Ni delar på hyran, ja, vad praktiskt. Vad prioriterar man idag som student när det gäller boendet? Ja, alltså hyran skulle jag vilja säga, med tanke på att man har ju begränsade medel med CSN. Så boendekostnaden, det är nummer ett. Hur ser det ut med den övriga ekonomin? Men en stor del av utgifterna går till boendet, men det finns många andra utgifter. Hur ser studentekonomin ut idag för er? Jag har tur att ha en väldigt bra hyra, en så här oförskämt bra hyra för att vara Stockholm faktiskt. Och jag har inte så många andra utgifter heller, så att jag klarar mig väldigt bra. Grattis till Rebecka som är den enda strukturerade studenten jag känner i min omgivning. Nej, men alltså, det är ju svårt, man får ju försöka balansera att ha någon form av plan och budget och tänka någorlunda rimligt. Men också, alltså, man måste ju ha kul och unna sig lite så här. Men det är jättesvårt att hitta den balansen tycker jag. Vänner och familj, hur ser ni på det? Alltså, vänner är ju nästan prio ett. Alltså, det är ju det som gör att man, det är det som gör studietiden så himla rolig. Och de flesta som jag tror jag får ju vänner för livet. Och det är det som gör att man står ut, orkar till mållinjen, ta åt er. Vad skulle ni säga är snabbaste vägen till en bra studentekonomi? Det här, Guds gåva till studenten, matlådan. Har jag rätt? Ja, du har rätt.